Ja, hej och välkommen till Zinkensurr. Här har vi då en ny podd. Vi har med oss en härlig iskrigare som heter Pontus Blomberg. Hej och välkommen. Hejsan, tack så jättemycket. Ja, du är ny för säsongen ifrån Vetlanda och skrev på för 2 år. Och ja, nu hade vi tänkt intervjua dig inför förra matchen, när vi mötte, alltså första matchen när vi mötte Vetlanda. Det är lite spännande eftersom du är just då från Vetlanda. Och då är frågan, hur var det att möta sitt gamla lag? Ja, nej, men jag har ju fått frågan några gånger nu, så jag känner väl rätt bekväm med att svara på den. Just att det var väldigt speciellt och känslosamt. Stundtals så kände jag mig snudd på paralyserad där ute på isen, och jag tyckte det märktes av. Så det var väldigt speciellt. Men det var fruktansvärt skönt att vi vann matchen. Tagen av stundens allvar kanske? Jo, men det kan man nog lugnt säga. Man försöker jobba med sig själv och hitta rätt anspänningsnivå. Men det var första gången jag ställdes inför en sån uppgift, och det var speciellt. Men jag tror ju att det kommer bli lättare varje gång nu. Ja, vi vann ju med 8-6, och det kanske var skönt. Du hade ju en sång där i förut i Vetlanda, så jag såg att de hade ändrat texten där. Vad tänkte du om det? Nej, men det är som jag sagt tidigare också. Jag tycker det var bara roligt liksom. Jag vet att jag har betytt väldigt mycket för den föreningen och de människorna. Så likadant som vad de har betytt väldigt mycket för mig. Så hellre att det var åt det hållet än att det inte var ett knyst alls. Liksom, det är ju bara tecken på att jag har gjort avtryck där nere. Ja, för det är ju din moderklubb, om jag förstått rätt. Det kan ju inte vara helt lätt att bara lämna en klubb som man har brunnit för i så många år. Nej, det var ju ett jättetufft beslut att ta. Men när beslutet väl var taget så kändes det bara väldigt skönt. Sen kommer jag ju självklart alltid ha känslor för den föreningen. Men nu ligger ju allt fokus här på Hammarby. Hur kommer det sig att det blev Hammarby just då? Nej, men deras mindset tilltalade väl mig framförallt, att i Hammarby så spelar man för att vinna. Det fanns väldigt kunniga ledare och väldigt, väldigt duktiga spelare. Sen är det ju en fantastisk inramning med allt vad fans och Zinkensdamm har att erbjuda. Så till slut så kändes det rätt naturligt att välja Hammarby. Ja, vi är ju jätteglada att ha dig här. Hur känns det att få spela på Zinken här då? Du har ju gjort din första och andra match nu faktiskt. Du blev ju matchens lirare förra matchen. Och idag så var det en ny match mot Edsbyn. Hur känns det att spela på Zinken? Nej, men det är ju betydligt mycket roligare att spela på Zinken när man spelar i Hammarby. Ofta så har det bara varit tufft och svårt att spela här. Men nu känner man sig mer bekväm. Så jag tycker bara det är väldigt roligt. Ja, så möter vi en nykomling, Frillesås. Tankar på den matchen. Nu var det förra matchen, men ja, vi går tillbaka lite. Nej, men de gör det bra. De är täta, tuffa. Tycker isen är lite bättre då än vad den är idag. Vi kan spela lite mer. Sätter vi 90 så är det inget snack om saken, tycker jag inte. Men det är allt som ofta så. Man får utdelning i slutet på matcherna, men det gäller att jobba hela vägen dit. Ja, och idag så möter vi Edsbyn hemma. Isen fortfarande är tuff att spela på naturligtvis, samma för Edsbyn. Det är ju inte helt lätt att hålla ordning på isen när det är så varmt ute. Hur kändes det att spela mot Edsbyn idag? Nej, men det var det är ju kul självklart. Det var ju kamp hela vägen, så man försöker fokusera på att det ska vara kul och positivt liksom att ta kampen. Det går att spela cirkus 10-12 minuter i varje halvlek, sen går det inte att spela. Tycker väl att vi gör det ganska bra. Vi får inte in bollen idag, de får in bollen. Där tycker jag skillnaden ligger. Ja, vi har ju lite otur på hörnerna då. Vi släpper in några baller faktiskt på deras hörner. Vad säger du? Nej, men det är ju självklart jättetufft. Jag vet inte om vi sätter någon hörna idag, men jag tror de sätter 3. Och där har vi också en stor skillnad, sådana här täta matcher, fasta situationer. Så det, ja, jag kommer väl inte gräva ner mig allt för mycket efter en sån här match. Det är liksom, det är som det är. De får in bollen idag, vi får inte in bollen. Mer än så tycker jag inte det är skillnad.
Nej, vi som har sett matchen tycker ju att vi hade ju väldigt mycket bollinnehav. Men att Edsbyn, de tajtar ju till naturligtvis så vi får svårt att komma fram i slottet. Men ja, som sagt, tyvärr så har ju de mer flyt än vad vi har. Men jag tycker ändå att vi spelar ju jämnt med Edsbyn. Så det är ju inte frågan om att siffrorna 6-4, det är liksom, vi kunde lika gärna ha stått 6-6 idag. Ja, nej, men jag håller absolut med. Skillnaden är väl också att de kanske får in lite psykologiskt viktiga mål. 2-1 precis innan paus. Sen har vi ju ett jätteläge till 2-2 och får inte in den. Och sen får de in 3-1 och kan spela på resultat när isen är som den är. Klart att de får momentum i det liksom. Så nej, men de gör det bra. Vi får inte in bollen. Ja, det är oflax idag. Men det är ju som det. Man kan inte vinna jämt. Ja, hur tyckte du att din egen insats var idag? Nej, jag vet inte. Jag tycker det är svårbedömt. Alltså isen är så pass dålig att vi får dela upp laget i två delar och så får man utgå från det. Så jag tycker det är svårbedömt. Självklart är jag ju inte nöjd i och med att vi inte vinner. Men kommer heller inte gräva ner mig över min egna insats där heller. Vi står ju då och pratar lite med varandra supportrar vi på läktaren och tyckte du ser himla lätt ut när du kör på isen trots att det här isen är taskig och så. Du har ju väldigt bra blick för spelet och ja, det ser enkelt ut när du spelar trots att det var en tuff match. Vad tänker du? Ja, alltså det ligger väl i skridskåkningen kanske och att jag inte är så tung. Det är väl därför jag har lite fördel kontra de andra som är lite tyngre, men nej, alltså jag känner mig i bra form och jag tycker det kommer mer och mer hela tiden. Jag tycker att jag har varit i en ganska sökande process för att komma in i laget. Nu har vi gjort lite ändringar och jag tycker att jag kommer med lite mer i spelet så att säga. Sen är det är svårt att dra några växlar och paralleller en sån här match när förutsättningarna är som vad de är. Vad tycker du om din position då som du har i laget? Menar du på planen eller? Ja. Nej men jag är jättebekväm med att spela halv. Jag har gjort det tidigare och det spelar ingen större roll om jag spelar på mittfältet eller halv. Utan där är jag väldigt anpassningsbar för att vi ska kunna maximera lagets prestation så mycket det bara går. Så försöker suga åt mig så mycket feedback jag bara kan och lyssna och ta in så att det kan bli så bra som möjligt för laget. För det är oftast då individen är så bra som möjligt också. Ja, men precis. Nu har inte du spelat Hammarby förut, men du kanske har haft en uppfattning tidigare om att vi hade ju en klack på ena sidan, men vi har flyttat klacken i år. Är det någonting som du har tänkt på? Ja, alltså jag vet, jag har ju läst lite att det har varit en diskussion kring det. Sen har väl inte jag några större kommentarer till vart klacken ska stå, men jag tycker båda klackarna har hörts väldigt bra de här matcherna. Utan det där tycker jag helt och hållet upp till supportrarna och komma överens om vad som blir bäst för att få till en så bra inramning som möjligt på sinken. Härligt. Du har tröj nummer 5. Varför blev det femman? Oj, det är knappt så jag vet. Men, nej, men när man var liten så var det väl kanske 9 och 10 och de här nummerna som var fräna. Men sen fick man börja spela med de som var lite äldre i juniorlagen. Och då fick man ju ta det som var ledigt. Och sen dess så har det en kvar helt enkelt. Och nu har det blivit en identitet, så nu tror jag det skulle vara tufft att byta det. Ja, som du säger, det är nog numret en del av ens identitet. Man känner nog sig inte riktigt bekväm om man skulle byta nummer, eller? Nej, jag vet inte. Alltså, hade någon haft femman här i laget så hade jag väl kanske gett ett bud och försökt köpa loss det. Men hade det inte gått så hade jag nog inte haft några större problem att ta ett annat nummer heller. Jag tänker så när man spelar så har man ju lite grejer för sig. Man har ju sina skrockfulla tankar. Har du också det? Nej, jag tror jag är ganska neutral där. Vill bara ha harmoni och lugn liksom. Sen försöker jag vara lite open-minded istället för man vet att det blir inte alltid som man vill och hoppas. Så därför försöker jag hålla mig ifrån så mycket fasta rutiner som möjligt för att det inte ska bli kaos. Om man inte får till dem. Ja, det är nog en bra tanke. Hur kommer det sig att du började spela bandy? Är det någon i din familj som gör det? Ja, alltså Vetlanda är ju en stor bandystad. Och sen så var min pappa spelare. Han spelade i Nävelsjö, heter det, nere i Vetlanda. Tog alltid med mig på
de här sena träningarna vet jag när jag var liten grabb. Fick alltid vara med dem och åka ett hörn. Satte mig i bandylekis. Han har alltid varit med som bandyledare, så det är väl min pappas förtjänst skulle jag tro att jag spelar bandy. Han har alltid haft ett stort intresse för det och då har det smittat över sig. Du har varit uttagen i landslaget och vad säger du om landslagsspelet? Är det någonting du vill satsa på i år hårt? Alltså, landslaget är ingenting jag lägger någon fokus på alls, om jag ska vara helt ärlig. Och allra helst nu när det har blivit ett positionsbyte, så har jag nog att tänka på här i Hammarby. Så jag kan inte säga att jag har några tankar där. Sen är det är alltid fränt och det är alltid coolt. Men det är också en sån sak som måste komma naturligt. Det är ingenting jag kan gå tänka på, för då är det större chans att det blir krystat från min egna sida. Ja, vi är ju glada om du bara fokuserar på Bayern. Det är självklart kul att ha dig som landslagsspelare, för vi har ju fler som spelar landslaget i truppen. Jag antar att du har lärt känna dem genom landslagsspelet också. Ja, visst är det så. Framförallt är det väl Pizzoni och Hedberg lärde jag väl känna så tidigare. Sen innan dess så har jag ju känt Fagerström och Jesper Jonsson väldigt väl. Men de två lärde jag känna på det sättet. Ja, härligt. Har du något personligt mål för den här säsongen i Hammarby? Ja, det har jag väl. Alltså, det är ju att utvecklas i samma takt som vad laget gör. För att sen kunna spela så långt in på säsongen som möjligt och vara så bra det bara går att vara när det gäller som allra mest. Utan det är väl de personliga målen. Sen sätter jag ju aldrig några mål i att göra några assist eller mål eller liknande. Utan att vi får ett väl fungerande spel med laget och känner oss trygga i allt vi gör. Och då faller alla de här andra bitarna på plats. Nu var ju inte du med från början på upptaktsträningar och sådär. Var det tufft att komma in efter när alla andra kom igång nu under försäsongen? Nej, det kan jag väl inte påstå att det var sådär. Jag fick fruktansvärt bra hjälp nere i Vetlanda utav Säge Infarlin. Känt bandynamn, hjälpte mig och körde mycket med han och hans son Vladimir. Sen hörde jag även av mig till Kent Sundberg. Han är lite sportchef och allt i allo i Skire nere i Vetlanda. Jag fick vara med dem och spela innebandy och kunde hålla upp pulsen på så sätt. Så jag tycker jag har kommit väl förberedd. Ja, det är inget vi kan se i alla fall. Jag tänker just när man kommer in, man ska in i en ny grupp och socialt och den biten. Liksom, det kan ju vara lite tufft att komma efter då när alla andra har startat upp tillsammans. Vad säger du? Jo, men sen samtidigt så var jag här några gånger och fick träffa alla människor och fick göra mycket roligt ihop. Liksom, vi hade inkilningar där vi tog några bira och käkade lite mat och det blev lättare stämningar. Och på så vis så blev det ganska naturligt när jag väl var här. Det är fantastiskt. Härliga människor i och kring laget. Väldigt omhändertagna. Så det kändes väldigt naturligt. Ja, vi som supportrar känner ju liksom närheten av våra spelare. De är alltid öppna och vill prata och de är glada och det är ju någonting som verkligen vi uppskattar. Känner du också av att laget är nära supportrarna? Ja, men sen tror jag det är så generellt sett i bandyn. Liksom, vi är en liten sport, vi måste värna om varandra. Vi betyder mycket för varandra, lika mycket som vad vi betyder för er betyder ni för oss. Och då tror jag det faller väldigt naturligt att vi är så här öppna och så här nära varandra. Och det är väl lite charmen med bandysporten tror jag också. Ja, men det ligger nog mycket i det. Nu har vi en ny match på onsdag. Det måste vara den 15 november. Och Motala ska vi till. Tankar på den? Har du något som du har tänkt på? Nej, den har jag faktiskt inte hunnit fundera på. Men ska jag svara lite snabbt så tror jag att det kommer se ut ungefär som vad det har gjort de här två första matcherna. Jag vet att de har haft det jättekämpigt med att få upp is. Jag har haft en kommun som har motarbetat dem till och med. Så jag tror vi kan ställa in oss på krig en sån match med och sen får vi hoppas att vi är mer effektiva och får dit bollarna. Ja, de har ju en säsong i ryggen, eller två säsonger nu i ryggen. De är ju relativt nya ändå, men det är ju inget lag att underskatta. Nej, verkligen inte. Det är som jag sagt tidigare också, att det finns egentligen inga lag som du kan underskatta. Utan
allt som ofta så kräver det att du får slita rejält i alla fall en 70 minuter innan du kan få lite utdelning. Så självklart så är det en match jag tycker vi ska vinna. Jag tycker vi ska vinna alla matcher, men jag kliver ändå in med en stor respekt inför en sån här match. Låter bra. Sen har vi faktiskt en match till borta direkt efter den 16. Då är det mot Sandviken borta i Göranssons arena. Då kommer det en hel busslast med supporter. Vad tänker du på det? Ja, det är ju helt fantastiskt att det kommer en hel skara i buss. Sen vad jag tänker kring matchen, där har jag heller inte hunnit reflektera någonting. Men alltså, det är ett fantastiskt bandylag. Sandviken spelar en otroligt rolig bandy, vilket jag även tycker att vi gör. Så det finns väl alla förutsättningar för att det ska kunna bli en bra match. Sen har jag inte en aning om vad vi kommer gå in för med mindset en sån match, i och med att det ligger så långt fram i tiden. Ja, vi har haft en stående fråga här sen som avslutning. Vem är i SM-final nästa år? Det är ju jättelångt fram, men ja, det är alltid spännande att höra så här i början på säsongen vad man tänker. Ja, nej, men alltså, självklart så kommer vi kommer stå i SM-finalen och vi kommer... jag tycker att vi är på väg åt rätt håll i allting vi gör egentligen, och jag tror att vi kommer hitta och pika formen när det behövs som allra mest. Sen vilka vi möter, det är svårt att säga, men med tanke på det laget Villa Lidköping har, så får vi inte dem i en semifinal så, eller en kvartsfinal, så får jag väl tippa på att det är dem vi ska slå där. Ja, oavsett vilket så då är det väl vi Bayern som ska ta guldet, eller? Ja, definitivt. Det finns ju inget snack om det. I Hammarby spelar man för att vinna. Det fick jag lära mig tidigt när jag började konversera i en eventuell övergång som blev av. Ja, det tycker ju vi som supporter om extra mycket att höra. Ja, ett jättestort tack för att du ville komma och gästa oss i Hammarby Bandys podd Zinken Surr. Tusen tack för att jag fick vara med. Ja, avslutar med ett tack och hej, leve pastej!